Hej och välkommen till Bäckhammar. Mitt namn är Maria. Och jag heter Robert. Vi ska guida er i vår ligninprocess. Nu står vi i hallen där vi har våra kemi- och lagringstankar. Vi är sammankopplade med Nordic Papers massabruk här i Bäckhammar. Därifrån får vi vårt svartlut i ledningar och vi skickar tillbaka vårt filtrat. Om vi tittar bakom oss ser vi vår stora svartslutstank. Det här är en av våra utfällningslinjer. Det som händer är att vi först späder ut svartluten till cirka 40% torra fasta ämnen och sedan sänker vi temperaturen i en kylare till normalt 50-70 grader Celsius. Sen tar vi det igenom pumpen för att höja trycket tillräckligt för att vi ska kunna passera de här rören där vi tillsätter koldioxid. Och då startar utfällningen av lignine. Sen fortsätter det över till mognadstankarna där det ligger i ungefär en timme. I dessa tankar är det också möjligt att göra en del temperaturbehandlingar. Vi går nu upp till bandfiltret. Nu är vi på andra våningen och står bredvid våra stora bandfilter. I en fullskalig LignoBoost har man ett pressfilter som första filtreringssteg. Bandfiltret ger oss en möjlighet att göra en förtvätt av ligninkakan. Ligninkakan kommer ligga kvar på duken och hamnar sedan i uppsamlingstanken. Kakan är toxitrop och flyter sedan under omrörning i tanken. I kontrollrummet hanterar vi större delen av processen. Vi har också ett litet laboratorium där man kan mäta till exempel torrhalten, pH, askinnehållet och viskositeten. Detta är en av våra surgöringstankar. Vi sänker pH för den andra filtreringen. För det använder vi svavelsyra. Då blir pH runt 2,5. I det andra filtreringssteget använder vi ett pressfilter för tvättning och avvattning av ligninet. På ligninet som kommer ut har vi då en askhalt under 1% och en torrhalt mellan 60-70%. Tack för att ni har tittat på vår ligninprocess. Kontakta oss gärna om ni har frågor.